Bakom dig, ja. Snyggt. Snyggt. Tanke. Oh, bra. Jag reportar den här grabben nu. Ja, det är sjukt. Då är han. Bra. Var var han? Ja, kitchen. Du såg han. Eller så... Nej, där kommer han. Nej, vad fint! NV5! Jävlar vad de blev skickade. Jag flashar över för att ni ska kunna gå och... Så jag flashar i alla fall. Entry B. Det var onödig flash, men okej. Okay. Nej, minus 30 B på vatten. Entry B. Ja. Stopp. Akta höger. Vatten. Nej, jag har ju nästan smukat av oss. Mycket bra. Båda bakom. Båda där bakom. Jag fattar. Jag hjälper. En till. Pika all in. Åh! Oh! Det är så jävla bra! Jag eldar. Jajamän. Men den klämmer upp. Aj, va? 1G! Nej. Vigani, jag har 2 ranker över dig. Runken är uppe alltså. Jävla kombo de hade. Superfan. Silver. Runken är fan uppe. Exotiska ranker alltså. 50 kills hade han. Ja. Åh, jävlar! Va? Det var inte tillräckligt. Jävla nub. 150 år. It wasn't enough to stop us. Ut och ner på det. Ja. Ut i B. En smoke på mid. Den är dinkad. Oj! Han blev ägd. Nice. Jag var med alla skade. Jag försöker backa mot CT. Jag hjälper. Jag spelar med det här. Jag går ut och kolla här. Ja, en mid. Rädd. På högersidan. Håller du palats vid igen? Ja. Ja, ramp Tetris nu. Nära. Trappa ramp. Macka typ. Nära dig, kom. Fick han. Nice. En till, mitt killen tidigare. Just mot ramp. Jag kommer löpa igenom smak. Han är precis bak. Catwalk. Det är bra form. Holy oh, vilken ace! Folk mot mid. Två till mid. Fan, lägger man molly där egentligen. Oh my god! Oh my god, dubbel. Get back! God! Det var springigt spring. What the happened?
Ja, man ska. Upp och planta dem. Död. Nice. Scope secret, squeaky. En lobby i hjälp. Är ni inte blåa? Nice. Bra! Hur fick vi det här med den? Flash, faktiskt. Ja. Du vet, den som ligger i. Jag köpte en sån här extra vita flashar. What? Nej, vad kanske jag är? Minus 85. Och det är mindre än 10 HP. Eller mindre än 15. Var ligger bomben nu igen? Sista konno, eller shortingarna. Jag vet som jävla. KS! Vad fan, du är inte ens... Det är inte ens andra gången jag tog första var. Ja, det gjorde du faktiskt. Förlåt. Jag tänkte att du kunde väl göra... En är här, han kan! En är här! Han kan, vad gör du? KS! Oh, tack! Nej, det kommer! Nej! Jag var KS! Shit, en till, Arch. Ett HP, literally ett HP. Fuck. Ja, bomben där också. Akta här, kom. Ja. Oh, kom var där. Raceway. En till då. Ja. Och en är ett HP. Det var han. Vi bomben här. Droppade i CT. Sista i library. Han vet att du är här också, så... Här hör man inte, va? Attans. Skulle jag tro. Jag hoppas på det bästa. Vissa spelar ju utan ljud. Ja. Ja då. Alltså det... Oh, herre. Det är så bra läck. Någon gång måste väl skotten tempa. Jag skjuter. Snyggt svi. Standard. Med flasha pisten där också. Slope kommer upp bananen. Ja, akta slope. Det är bara vi två kvar också. Slope. Bara ner i låga. Oj, oh my god. Kuken strö upp granaten. Han är på sig. Nice. Oh my god, alla var snyggt. En är uppe. En är nära. Wow. Vad gör du? Ja, du kanske inte ser honom därifrån. Nej, jag såg dem inte där uppe. Precis så för. Grim! Avstepp, avstepp. Jag är bäst! Sist. Mot där, okej. Okay. Kolla den här bottenflippen. Åh! Grim, håller du ner mycket vid ramp. Utgången? Ja. Helvete. Två ramp. Nittiotvåa! Lobby. Läck pengar för. Sådär till exempel kan jag få pengar för. Han sålde sin kompis.
Kommer main. Bra save. Nej, fuck. Han har sight. Var den bakom också eller? Trappa tror jag. Kommer lägga upp pärs. Kan. Bra. Visst har jag connectat. Ja. Vi hinner han. Eller? Jag tror han hinner. Mm. Oh! Du hör han. Det är en klutch jag gjort alltså. Ja, den var sjuk. Gud. Brinner de dubbelt så. Det är grymt. De är så förutsägbara. Jag förstår inte riktigt hur de spelar. Eller det är ju exakt det jag gör. Men de förstår inte att de spelar dåligt. Så. En till i hörnet, ditt favorithörn. Jag placerar mig i mid. Han är dinkad. Bra. Oj, ja. Lars, en till B. Två till B. En till B. Nej. Två till B, ja. Var mid eller? Nej, han var B-trappa. Nej. Bombe. Jag kollar mitten bara. Nice! Ace! Han är connector. Nej, jag hittar någonting där överallt. Peak timing. Där kommer inte pika. Ska jag spara eller? Nej. Vi har jättemycket pengar. Du kan skala dem så mycket som möjligt. Ja. För de har inte mycket pengar. De har skitlite. Ninja defa. Gå ninja defa. Go, go, go. Och springa defa. Där bara springa defa. Chansa. Ja! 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 0,02. Åh, fick du det? Hade inte jag sagt att ta fram kniven här så hade det inte löst det heller.